Hejsan, välkommen till ny Let's Play. Och idag spelar jag World of Warcraft. Det här ska inte bli någon lite Let's Play jag kanske kommer att börja starta med, utan det här är bara ett test för om jag ska börja eller inte. Så jag hade tänkt att ta på mig lite quest och köra lite nu. Och med mig idag så har jag Rickard, men ja, han är inte med i Skype, utan han sitter faktiskt bredvid mig. Säg hej! Hej! Ja. Watch your back. Vad ska jag göra först då? Ska jag gå hit? Och om jag börjar med Let's Play så kommer jag starta om från level 1, men det här är bara ett test. Nu ska vi ta de här då. Det räcker. Och anledningen till att det inte har kommit upp en massa videos är för att jag drog till London. Och sen har sommarlovet precis börjat och jag har liksom inte bara haft tid. Jag har ägnat mest tid åt skolan och ja, nu vet jag. Det man måste ägna tid åt egentligen. Annars har jag bara mest slöt, chillat, inte gjort ett skit. Men ja, då ska vi se. Slimmy bag. Och Ricka, vad gör du? Ja, lite fakta där. Och som ni såg så levelade jag precis till level 32. Fast det var ju inte ni bryr om för, jag sa ju det. Att om jag börjar med Let's Play så kommer jag starta om från level 1 eller 0. Eller ja, nu 1 eller 0 eller vad ska jag. Men ja, 1. Jag vet inte varför jag går och dödar den här, men så kan jag se då. Åh, så kommer han också väldigt snart. Måste bara rycka. Sprite. Jag måste bara dricka. Men, åh. Kom igen då. What the? Okej. Jag kommer säkert fila med något jävla kvast. Eller vad säger du, Rickard? Nej. Jag tror jag kommer fila med något kvast. Tyst där. Okay.
Jag vet inte. Jävlar! Helvete! Jag såg inte att jag hade tappat så mycket HP. Och vilken level är du i då, Rickard? Så ni ser så är han lite bättre än mig. Får jag spela Roach? Ja, Roach. Vad har du för bättre? Special occasion eller vad? Det är bra. Och Rickard sa här lite tidigare idag att han tänkte börja köra på en Dream istället. För att han tyckte att Roach blev lite mer oskön att köra. Men det skulle kunna vara för att han spelar för mycket på Roach. Och ja, eller vad säger du? Du skulle kunna prata lite högre kanske. Nej, ja. Ja, du vet. Prata med dig. Oh, den är redan. Och han kommer salig. Han kommer salig. Eller hon eller vad hon vill. Nej, han var snart. Bara. Kom igen, healer. Hoppas det blir någon vanlig sådär. Wow! Jag kommer inte dö mot den här bossen alltså. Jävlar! Oh! Trevligt! Det här var en trevlig boss. Ja, 6000 och jag hade bara 2 procent. Fast jag dör inte. Jag kan ju inte börja spånas inuti den här då. Den har nästan dragit i mig typ. Kommer inte sen. Jag ska ta mig ur det här. Det gick ju jävligt bra där. Men de här ja. Skit i Daniel. Heter de Jade O's? Så det är med Skype. Nej, inte nu. Nej. Det var någon. Eller jo, kanske. Jag kollade där på namnet. Jag kollar aldrig vem det var som ringde. Jag ballar på. Så dum jag är. Hela mig när det är fullt liv. Och om ni ger mig någon hate. Så här, om ni gör någon hate comment. Jag kommer antingen ta bort den. Eller så kommer jag totalt ignorera.
Ni får se vad ni vill, men jag kommer bara köra mitt race. Kanske sagt det tidigare, men jag har sett på många andra youtubers som blivit väldigt arga när man har gett dem hate comments och sånt. Och jag kommer helt totalt ignorera dem. Jag ska bara göra mig större i läge. Det var sett på sin egen kompis. Va? Nej, det var topp. Det var Seb. Julan. Vet du det? Missat. Jag hade gått förbi så här quests, saker jag skulle göra när jag gick ner i den grottan. Ska du dö eller? Oj, det var bättre. Och ja, nu vet ni att jag har att jag spelar WoW också. Och det här skulle kunna bli någonting jag lägger upp på YouTube när jag blir lite bättre på det. För jag är ganska kass just nu, så här, jag kan inte så mycket om allting. Vet inte om man fixar saker. Va? Så ska jag gå och lämna tillbaka med questen sen, så ja. Jag kan inte fightas nu, väldigt trött, klockan är bären. Tio i tio och jag har inte, jag vaknade väldigt tidigt, satte mig upp och spelade. Och ja. Så går jag in och lämnar questen, sen säger jag adjö, tack och hej. Eller ja, vad man nu ska säga. How are you? Två quests, nästa gång så kör jag nog en dungeon. Så åker jag upp questen, men jag hade inte tänkt att köra. 1610, 1960. Så... Hej då!